Nils Andersson. Nils Andersson, och du jobbar för? Kullensjö lantbruk. Kullensjö lantbruk. Utanför Vårgårda. Vad är det du gör nu? Nu håller vi på att köra gödsel efter tredje skörd här, så vi kan få en bättre fjärde skörd. I tanken. Så vi lägger 20-22 ton biogödsel. För det är ett vallfält här? Detta är vallfält. Ja, ni har ju lite speciell gödselspridare kan man väl säga. Ja, kan man säga. Vad kan du säga, vad är det som är speciellt med den? Ja, det är att det är, ja, lite speciellt är ju med släpslang. Det är ju inte alla som kör det i alla fall. Men sen har vi ju en maskin, en Rolama, en skivmyllare som sitter bak på trakterna. Och det är väl inte alla som har. En pump står jämte brunn. Och så pumpas det från brunn med en stor pump som går upp i 10 bars tryck. Upp i en 6-tums ledning, en slang som vi har lagt ut av, en åkerskant. Sen går det ner till en 4-tums släppslang som vi drar fram bakom gärdet fram till en ramp med en myllare med skivmyllarramp som ska få ner någon centimeter ner i backen. Så du har alltså gått från gödselbrunnen till från gödselbrunnen. I slang då? I slang. Och jag har ju varit bort och kollat vid gödselbrunnen, men ganska långt bort. Ja, det är en kilometer nu kanske. Vi kan pumpa upp till 2 kilometer om vi vill. Mm. Och hur länge har du på med det här? Ja, vi har på till andra säsongen. Och vi känner väl att det har blivit bättre kan vi säga. Ja. Mot första säsongen. Första säsongen gick det, ja, det gick bra, men det man har ju lärt sig. Vad var det som inte gick bra förra året då? Det är ett små misstag man brukar göra, eller klara att göra då kanske. Exempel? Ja, man kanske brukar dra slangen eller ja, tvista den och så får man ett arbete därefter att hålla på. När du säger man, är det du då? Ja, jag och kollega som kanske hjälper till. Men det går bättre i år? Ja, i år går det bättre. I år har vi också tillräckligt med en grej med, som sitter bakom traktorn med ett stort hjul. Då, som vi kan dra slangen lite och flytta slangar under tiden vi håller på att köra. Det är nog den grejen vi gjort som vi fått bättre flyt på det hela. Om du ska ta oss igenom, vad är det som är lite krångligt med det här egentligen? Ja, vad är krångligt kan man väl säga. Man får ha hela tiden tänk framöver liksom om man... Ja, när man kommer till lämbrunnen så man kommer på rätt sida och fått slangen på som man vill ha den. Runt alla brunnar och dungar och allting. Ja, för det måste vara ganska krångligt ändå. Det måste vara lätt att köra över slangen. Det är lätt att komma på fel sida eller lätt och lätt. Men det är ändå, man får tänka efter innan det händer. Om du kör över slangen, vad händer då? Om man kör över med själva skivmyllan så blir det hål i slangen. Eller kan man skära av slangen, men... Oftast kan man lyfta hela gott och bara åka över med traktorn om man kommer i en sån situation. Det klarar? Ja, det klarar. Det klarar rätt höga påfrestningar. Så då är det egentligen inte jättekrångligt, just det här med, eller det är krångligt med planeringen, men ja. Det är inte hela världen om man råkar komma i vägen. Nej, så är det ju. Men om slangen råkar komma i vägen. Kommer i vägen så kan man ju ändå reda ut och dra en, köra över eller dra över. Det var det krångliga, men vad är fördelarna med det här? Fördelen, det är, ja, man tänker detta är väldigt lätt i kvars, men det är det ju inte. Det väger ju ändå 16 ton. Men man slipper ju alla på avfarter med tunna. Och så gödsla räcker ju hela dragarna. Om man har ett kilometer drag, det är kanske aldrig klar att köra. Men då klarar du det utan att börja åka ut i samma drag igen. Då. Och vi kan ju lägga, ja, om man vill kan vi lägga 100 ton. Gödsel utan att behöva med en liten tunna. Vi har haft en 15 kubikar innan. Då behöver man ju hålla på och älta i samma spår. Och fylla på hela tiden. Och fylla på liksom. Men nu kan vi hålla på och åka från. Är det någon mer som har det här systemet? Det här systemet? Nej, det är inget. Just det här systemet är det ingen som har. Men det är fler som har slangsystemet. Just detta med skivmyllan är vi några män i Sverige just med denna modell. Och vad är fördelarna med skivmyllare? Skivmyll, ja. Just själva skivmyllar. Man får ju ner gödseln i backen. Så det avdunstar väl inte lika mycket kväve. Och så kväveeffekten blir lite bättre tror jag.
Har ni märkt det på växtligheten så? Ja, lite kanske. Just när det har varit riktigt varmt när vi har kört. Då kanske vi har fått... kanske har blivit lite skillnad. Men vi... Lite skillnad har vi. En till påtaglig skillnad och förbättring kan man väl säga är ju... Tycker jag i alla fall det här. Nu står vi mitt i ett nyöstat fält. Och man känner inte det minsta lukt. Nej, ja, men det kan man nog... bli nog lite mindre lukt. Kan man säga. Men det beror också på en till sak, eller hur? Ja, och sen är ju en biogödsel som har gått i en biogasanläggning som vi har i Vårgårda. Mm. Så då, ja, då luktar verkar försvinna då. Mm. Och hur är det med biogödsel då? Vad är din uppfattning om den? Kvävet blir väl lättåtkomligare för växten. Så den blir ju lite rappare. Det blir ju mer som en ett kvävegödsel, som konstgödsel. Lite mer. Så de kommer med bilar och hämtar eran gödsel och kör den till biogasanläggningen. Mm. Sen blir det alltså biogas till fordon? Fordon, lastbilar och personbilar. Mm. Blir det. Och så man utvinner metangas. Och sen kommer den tillbaks hit och med lastbil. Ja. Kommer till brunn. Ja, och då har vi massa, eller flera stycken satellitbrunnar. Så kan vi styra lastbilen vad vi vill ha gödsel. Så vi får det på rätt ställe så vi slipper transporter, extra transporter och sånt. Har ni sett till att ni har såna här gödselbrunnar nu vid alla fält ni... Går och håller på några år och försökt att få ut... Om man bygger en ny brunn så bygger vi inte jämt i gården, då bygger vi längre ut. Mm. Och det gjorde vi innan biogasen också, satte lite satellitbrunnar. Så vi kunde flytta på vintern med lastbil. Ja. Men det var ändå, jag tänker innan ni hade de här slangsystemen, ja, så var det ändå så pass att ni fick ju åka ganska långt för att hämta... Ja, det blir ändå 2-3-4 kilometer. Vad ska du göra nu? Kan du berätta lite? Koppla isär 6 tum, mellan 4 och 6 tum. Mellan släpslangen och stamledningen. Mm. För att byta gärde. Hoppas vi att det inte sprutar här då. Ja, det här ska nog inte spruta så mycket. Blåsa till i så fall. Okej. Ja. Så. Och då nu vi tar det. Nu ska vi börja rulla in slangen där.